to work here again. So tack själv för att du är fin. Så är det samma som jag. Två veckor efter speciellt. Jag kan faktiskt spela bas. Det är en snitt, men det är faktiskt. Det är inte så ofta när jag spelar det, men jag har gjort det själv. Så ska du gå. Spännande. Men... Det släpps lite stil. Nå, men han ber dig. Yeah.
sem aftur og bústur regn og vindum Og tog ég að það skal vera líka upp klokkan 11.